Utrikesutskottets betänkande 12, Organisationen för säkerhet och samarbete i Europa under 2021, kammaren tar ställning till utskottets förslag punktvis. Punkt 1, Organisationen för säkerhet och samarbete i Europa. Här har yrkat bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 1 av Olle Thorssell med flera SC, dels till reservation 2 av Håkan Svenneling, V, bifalls utskottet, bifalls reservation 1, reservation 2 och Joar Forssell, Liberalerna, begär votering. Kammaren ska då fastställa motförslag i huvudvotering. Fastställs till motförslag i huvudvotering i reservation 1, reservation 2. Och Jessica Wetterling, Vänsterpartiet, begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för reservation 1 av Olle Thorell med flera, SC, som motförslag i huvudvoteringen om utrikesutskottets betänkande 12.1. Rösta nej för reservation 2 av Håkan Svenneling, V, som motförslag. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för reservation 1, nej för reservation 2. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. Voteringen har utfallit med 136 ja-röster, 20 nej-röster och 134 ledamöter avstår. Finare kammaren har utsett antagit reservation 1 som motförslag i huvudvoteringen. Fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för bifall till utskottets förslag i punkt 1. Rösta nej för bifall till reservation 1 av Olle Thorell med flera, SC. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet. Nej för reservation 1. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. Voteringen utfallit med 134 ja-röster, 136 nej-röster och 20 ledamöter avstått. Jag finner kammaren har bifallit reservation 1. Ja, yes, så det var en till där. Och i övriga punkter är endast yrkat bifall till utskottets förslag till beslut. Bifalls detta? Svaret är ja. Miljö- och jordbruksutskottets betänkande.